Tjena internet, jag heter Amis. Och det här kommer vara lite av en annorlunda video. Det här är en video mer för er som är på den här kanalen. För lite mer än att bara höra när jag gapskrattar och skriker. Utan det här är lite mer personligt. Det här är lite mer jag. Och det här är någonting som jag gör, har gjort varje gång efter jag varit med i Melodifestivalen. Det kommer med så mycket känslor. Det var ju lite annorlunda i år för min del. Jag var ju med som programledare i deltävling 2. Och vi ska prata om det och hur det känns och vad som kommer härnäst. För att nästa vecka, nu på onsdag, jag vet inte när den här videon kommer. Men då kommer vi gå ut med nästa grej som är också ganska stor och också ganska tv. Och sen så ska jag också svara på massa frågor som ni har ställt på min Instagram, @AnisDonomina. Men tryck gärna på like, prenumerera gärna på kanalen. Men som sagt, det kommer inte bli en vanlig skrik och hej tjofra Anis video. Det kommer bli, vi ska prata lite bara, jag tycker det här är skönt. Jag gillar att prata med er och ja, det är väl det. Melodifestivalen, programleda med Melodifestivalen med Oscar Sia. När jag fick förfrågan, då trodde inte jag det var sant först. Jag bara, oj, det här är stort. Och så träffade vi SVT och SVT var aspepp. Och så frågade de vem jag ville göra det med och de kom med massa förslag. Och så sa jag direkt, men jag vill, Oscar Sia känns bra. Och då kände inte jag honom, vi hade träffats några gånger bara ute typ. Men vi hade aldrig pratat med honom riktigt så. Men jag vet inte, jag visste att han har programlett förut, han har programlett radio, han är en duktig artist och jag kände väl att han känns bra. Och så gjorde vi det. Och det gick jättebra och jag vill bara först och främst säga tack för alla fina meddelanden, alla vänner, familj, alla som pushade det, alla i efterhand som har bara så verkligen gett oss så mycket kärlek har jag aldrig fått tror jag av något jag har gjort i tv. Och min misstanke om att jag skulle funka i formatet som programledare visade sig ändå vara ganska korrekt. Jag kände själv att så här, fan, det här tycker jag är kul. Och det var första gången tror jag på väldigt länge jag gjorde någonting som inte var att bara uppträda som artist eller göra YouTube. Alltså någonting som var något jag kan göra som jobb där jag kände, fan, det här är värt. För att jag har fått prioritera bort YouTube nu några veckor, en, två veckor på grund av Melodifestivalen. Och jag är inte van vid det. Jag har gjort videos konstant i nästan snart 4 år snart. Och jag har aldrig så här, tagit ett längre break. YouTube har liksom alltid varit. Och det kommer fortsätta vara. Men det kändes typ okej för första gången någonsin att prioritera bort YouTube för den här, för det vi gjorde. Och det kändes så jävla bra. Och vi hade så jävla kul och jag lärde mig så mycket om mig själv. Och vi är på en resa, jag har sagt det här sedan min första jävla YouTube-video, att vi gör det här tillsammans. Ingenting av allt vi gör här och i tv och på Spotify, allt vad fan det hade aldrig gått utan er. Utan er som kollar, stöttar, supportar. Och för varje gång någon skriver någonting taskigt eller negativt så påminner jag mig själv om att det finns tusentals människor som faktiskt uppskattar det jag gör. Och den här videon är för er och allt är för er och jag älskar er. Något så himla mycket och jag är så tacksam för att jag får göra det jag gör. Och varje gång som jag är med i sådana här sammanhang, framförallt i Melodifestivalen, så är det en tanke som slår mig som är så jävla kass. Eller kass, den är jobbig. För er som inte vet så gick min pappa bort 2014 i cancer. Jag har varit väldigt öppen med det och jag tycker att det är viktigt, i alla fall för min del som offentlig, att visa känslor. Och det är upp till var och en. Jag säger inte att det är fel att inte dela med sig av saker som är jobbiga. För det är så här, det finns vissa grejer som vissa människor vill använda sina plattformar till att göra skillnad och prata om saker som är problematiska, vilket är jättebra. Och jag är inte alltid den. Jag är inte alltid, för det är inte det jag, det är inte där, det var inte därför jag började. Jag har inte haft som målsättning att förändra världen, utan jag vill få folk att le, få folk att skratta, få folk att må bra, få folk att känna någonting genom mina erfarenheter. Men när det kommer till min pappas bortgång har jag alltid varit väldigt öppen, för att jag förträngde det väldigt länge och bearbetade det inte. Och sen när jag väl gjorde det så kändes det så mycket bättre. Och jag vet inte, det finns inga rätt eller fel när det kommer till att hantera sådana saker. Men varje gång, det vill komma till det, varje gång som jag gör de här såna här större tv-produktioner så slår alltid tanken mig, undra vad han hade sagt. Han har liksom inte fått se någonting. Han har inte fått se mig
i den bästa versionen av mig själv, vilket är dit jag är på väg. Utan han dö tyvärr innan allt det här hände. Och det går inte en dag utan, jag vet, jag har sagt det 1000 gånger, jag kommer säga det igen, men det går inte en dag utan att jag tänker på att så han hade en plats hemma, en soffgrupp. Och då var det en viss del av soffan som var hans. Där satt alltid han, och han satt alltid där och kollade på så arabiska tv-serier. Och där hade han ju förmodligen suttit och kollat när jag är med i alla de här tv-produktionerna. Och jag hade kunnat göra så mycket bara för att få se en reaktion. Jag hade offrat allt bara för att få se vad han hade tyckt. Hade han skrattat? Hade han blivit arg? Hade han blivit ledsen? Hade han blivit glad? Hade han gråtit? Hade han alltså så här. Och det är en känsla som alltid kommer. Och jag vet att han är med mig hela tiden. Men jag tycker bara det är så jävla tråkigt att han inte får se det här. Jag tycker det är jättehemskt. Men jag vill återigen säga tack. Ja, men till alla som kollade, till alla som gillade det, till alla som tyckte det var kul. Och vi ska göra en till grej nu. Vi kommer gå ut med det nästa vecka. Och det är en grej som kommer ta upp väldigt mycket tid. Jag kommer inte ha lika mycket tid för YouTube. Men det kommer fortfarande komma 1-2 videos i veckan. Jag vill få ut minst en video med Berra. För jag vet att ni gillar det. Jag älskar att göra videos med Berra. Berra älskar att göra videos. Så att vi kommer försöka få ut minst en video med Berra i veckan. Och sen förhoppningsvis någonting mer. Men vi kommer inte ha tiden till större produktioner. Som intervjuer och sådana saker. På ett litet tag. Och då kommer vi tillbaka till det här med att prioritera bort YouTube. Jag tror inte 2021 är mitt YouTube-år. Jag kan ha fel. Man vet inte vad som händer efter våren. Men jag vill bara att ni ska veta att om det är så att jag postar mindre videos, så är det för att jag underhåller er på annat håll. Och jag utvecklas och jag lär mig saker om mig själv och saker jag vill göra. Och det kommer komma så mycket roliga grejer det här året som jag är så jävla pepp på. Och jag är så glad att få dela det med er. Och jag vill bara säga tack. Tack för all support, allt stöd. Bara för att ni finns. Det gör mig väldigt, väldigt glad. Men det är inte bara det vi ska prata om. Vi ska också svara på lite frågor som ni har ställt till mig på Instagram. @anisdondemina. Och vi sätter igång direkt. Vad är ditt motto med livet? Jag vet inte riktigt. Någonting som jag har lärt mig av att gå igenom ganska tuffa grejer. Det är att av varje jobbig sak man går igenom så kommer det alltid någonting bra. Oavsett om det har varit inbrott eller vad det än har varit, så har jag alltid fått ut någonting bra utav det. Och jag försöker alltid tänka på det när jag går igenom någonting. Att det finns en... Jag tror väldigt mycket på ödet. Eller jag har börjat tro väldigt mycket på ödet. För att det har visat sig varje gång att saker har varit menade bara. Kan du snälla göra en video med Oscar Sia när ni löser problem? Vill ni se en video? Kan vi få 5000 likes på den här videon? Då bjuder jag in Oscar Sia hit till att göra YouTube-videos med mig. Det hade varit kul. Jag saknar fan honom. Nu när det är slut, vi blir ju ingen mer programledare med Melodifestivalen. Så det är lite tråkigt, jag saknar honom, för vi hängde ju så mycket. Nästa fråga. Vad har varit mest utmanande med din viktnedgång, kost, motivation och så vidare? Kosten, 100%. Att hålla kosten är så jävla svårt. Och det är så jävla gott att bara gå och käka en jävla dubbelrulle. Men den bästa lösningen för mig, och någonting jag kommer gå tillbaka till snart, det är matlådor. Antingen om jag gör matlådor själv eller att jag köper. Det finns ju så här fitness meals och meal prep och allt vad det heter. Och det är jätteeffektivt. För att så länge man har en matlåda, värmer i mikron och äter, när du är mätt, då vill du inte ha den här tumblerrullen längre. Så 100% kosten är det som varit svårast. Och det finns vägar runt det som gör det enklare. Har du officiellt flickvän? Ja, det har jag. Jag är jättekär. Och jag trodde jag visste vad kär och vad jag älskar dig betyder. Tills jag träffade en tjej som heter Filippa som gör mig jättelycklig. Och det är så här, som alltid när man är offentlig och träffar någon, så är det så här: ja, men tänk om hon är golddigger eller famedigger eller allt vad fan det är. Och det är ju någonting som kommer komma med varje gång jag träffar någon. Och där får jag bara gå på mitt egna omdöme. Och jag får inte den känslan utav henne, för då hade ju inte varit med henne. Utan hon är världens snällaste, mest genuina, och hon bryr sig om mig och är jättesnäll mot mig och så här. Och det är många som frågar om jag så här, ska jag ta med henne på YouTube. Och jag säger, vi har ingen stress. Vi har bara träffats i några månader. Vi trivs jättebra med varandra. Vi älskar varandra. Och jag kommer ju vilja visa upp henne. Så är det ju när man är kär. Men det är ingen stress. Vi tar ett steg i taget. Vad är det bästa som har hänt dig än så länge 2021? Jag tror att det är en kombination av hur bra det gick i Melodifestivalen och hur bra jag mår med min flickvän, skulle jag säga.
Men det kommer komma mer under 2021. Jag önskar jag bara fick berätta allt, men vi har bara börjat, jag lovar. Det här var också en fråga som jag fick som också så här, jag tänkte inte ta med den först, men sen tänkte jag att jag har ett bra svar på den. Vilken youtuber stör du dig mest på? Och det här är så fascinerande, det är för att om det är en youtuber eller profil eller person överlag som jag stör mig på, då kommer ju inte jag lägga en fucking sekund på den här tidens existens. Om jag vet att det finns någon på sig Instagram som jag stör mig på, varför ska jag då utsätta mig själv för att gå in och kolla? Det är därför jag aldrig inte riktigt förstår när man hatar på folk. Det är så här, det är så mycket enklare att bara avfölja och ignorera personens existens istället för att kolla på någonting som stör dig. Jag menar, om du stör dig på lukten av ditt bajs, det är inte som att du kommer lukta på ditt bajs efter att du har bajsat. Nej, förmodligen inte. Och det är någonting som jag har lärt mig och någonting jag är väldigt glad över. Att jag har så här slutat bry mig om folk som bara tycker illa om en. Eller folk som jag tycker illa. Alltså det är inte värt min tid bara. Och det är någonting jag kan rekommendera till många där ute. Sen fick vi en fråga för att det var... Vissa tror att Q&A är löser problem. Men det var någon som frågade tips på hur man klarar långdistansförhållande. Jag behöver hjälp. Ajalla. Och jag... vet inte. Jag försökte en gång och det gick åt helvete. Det funkade inte alls och jag var bara ledsen. Och jag tror att det beror lite på vem man är. Vissa fixar det för att vissa har inte det här behovet av bekräftelse genom närhet och bekräftelse genom att någon tittar en i ögonen och säger att de älskar det och såna här saker som jag har. Så att jag ska vara helt ärlig, jag har ingen bra svar på din fråga. Men det är här vi kommer avrunda den här videon. Det här vill jag bara sätta mig och prata med er lite snabbt. Det kommer komma väldigt mycket fett framöver, dock inte lika mycket här på YouTube. Men minst en, två videos i veckan, minst en video med Berra för att jag vet att ni gillar Berra. Så prenumerera på kanalen om ni inte har, tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Och återigen, tack för all kärlek och support, vi gör det här tillsammans. Jag älskar er och jag menar det verkligen från botten av mitt hjärta. Så tack så mycket och vi ses.